Hjärtligt välkomna säger vi till en ny säsong av Quiz Aleta. Vi har en ny studio som ni ser. Vi har många nya moment och vi har ett gäng nya lag också. Ett av de nya lagen sitter här till vänster om mig. Hjalmar Ekdal och Jakob Widell Zetterström. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Hjalmar, du var med förra säsongen. Då med Axel Björnström. Yes, stämmer. Den duon kunde inte spela i år. Nej, det hade inte gått. Nej, det var tufft. Det var svårare än vad jag trodde. Och måste väl säga att han bar laget lite. Mm. Vad tror du om din nya rollrapport? Ja, men vi står nog på ungefär samma nivå, tror jag. Men det är ju en smart grabb, så jag hoppas att han kan briljera lite utöver fotbollen också. Ska jag ändå säga så att, för ni mötte LFC-podden som gick och vann säsongen sen. Och där förlorade ni bara med typ en eller två poäng, tror jag. Ja, hyfsad flax hade vi faktiskt den matchen, om jag minns rätt. Men de var bra. De andra vi mötte också riktigt bra. Mm. Jakob, vad tänker du om att vara med i Quiz Aleta? Nej, men det är jättekul. Jag har sagt det till Jesper innan, att jag kanske har mer hemma i en På spåret-bur. Men det här ska bli riktigt kul. Har höga förväntningar av Hjalmar. Kanske inte lika höga på mig själv, men det ska bli jättekul. Men quiz gillar du i alla fall? Jo då, det är fint. Så är det. Och till höger om mig så hittar vi Gusten Dahlin och Jesper Hoffman. Hur är läget med er? Ja, men det är bra. Eller, det är lite läskigt att sitta i den här stolen igen. Det är ju revansch, är väl ordet man måste få fram här. För det gick ju rent ut sagt åt helvete förra gången. Mm. Vi stod upp, nu sitter vi ner. Kanske att det leder oss till bättre framgångar. Men nej, det var tufft senast. Men jag frågade Gusten här för några veckor sedan vem han vill spela med. För att jag tycker ju själv, ja, Gusten kanske inte är nöjd med sin egna insats heller. Men jag var helt bedrövlig senast. Ja, det var det faktiskt. Det var jag. Men Gusten sa att nej fan, vi kör ihop igen. Vi ska ha revansch. Och då fick jag genast blodat hand. Och det passar ju perfekt att möta en Djurgårdsduo. För de brukar ju AIK slå. Ja, just det. Men det är sagt så, jag har liksom inga AIK-incitament i mitt deltagande i det här laget. Utan jag är bara här för att vinna. Och jag vill gärna göra det med Hoffman. Vad tänker ni om era motståndare? Alltså jag tänker först och främst att jag och Jacke vi utövar fotboll och vi möter ju två ändå väl pålästa fotbollsjournalister, får man ändå säga. Och ja, de har ju pressen på sig. Mm. Så det är jäkligt skönt att komma in med axlarna ner och ingen press egentligen, tycker jag. Nej, men absolut. Och ja, det är klart att... Lite lusigt snack. Nej, men vi... pratat mycket om psykningar och så, snarare. Det, att liksom få dem att tappa huvudet. Det kommer ju bli vi som kanske gör det. Men, jag tror vi har goda chanser. Var är ni starkast? Vilka länder är ni starkast på? Skulle vi säga England för mig, absolut. Det är väl... Ja, Premier League måste man ändå säga, faktiskt. Sen så har man bläddrat igenom många liksom EM- och VM-biblar. Men det är väl mer att man kanske kommer ihåg hur många plus Olivier Giroud fick ett visst år. Snarare än allt bortom 2010 är inte riktigt vår kategori. Någorlunda, men inte riktigt vår kategori. Vi har ju definitivt pressen på er. Ja, men det nu tycker jag att vi drar igång. Och vi börjar med en överlämning. Ja! Dags för överlämningen, och innan jag presenterar reglerna och exakt hur det funkar så kör vi en stelsaxpåse om vem som, eller vilket lag som börjar. Jesper och Jakob, varsågoda. Där har vi manusstarten för lagret. Tappar huvudet redan. Då funkar det så här då, att vi kommer visa 10 frågor på skärmen och sen så väljer man vilken fråga man vill skicka över till motståndarlaget. Inte svårare än så, en poäng per rätt svar. Och ni vann ju då, stensakt på sig. Vill ni börja eller vill ni att de ska börja? Vi börjar. Misstänkt. Då kan vi ta och kika på de 10 frågorna. Ser ut så här. Jag läser dem lite snabbt här. Fråga 1. Vilka 3 tyska klubbar har vunnit Champions League/Europacupen? Nämn 2 svenska spelare i MLS. Vad heter Athletic Bilbaos hemmaarena? Hur många lag spelar i danska superligan? Hur många gånger har Sevilla vunnit Europa League? Vem tränade Real Blåvitt? Vilken spelare går under smeknamnet Dave? Vilken svensk förbundskapten har varit ansvarig för flest landskamper? Vilket lag har vunnit turkiska Super League flest gånger? Och vem tränade Chelsea när de vann Champions League 2011-2012? Ni får gärna svara på fråga nummer 9. Vilket lag har vunnit turkiska Super League flest gånger?
Galatas? Det är ju det enkla svaret. Vilka utmaningar? Är det förändrande? Kan jag bara kuggis? Nej, men det måste väl vara det. Ja. Ska vi svara det där? Fenner tror jag inte är. Nej. Jag tror att Besiktas kan ha varit starka för lite längre tid sedan. Men nej, alltså, vi måste svara det. Ja, vi tar Galatasaray där. Galatasaray är rätt svar. Ja, jajamensan. Och vi ska se här. Galatasaray 22 titlar, Fenerbahçe 2 på 19. Ja, okej. Okay. Mm. Då får ni skicka en fråga till Jakob och Hjalmar. Sjuan, har du koll på den? Det ska vi inte säga. Men... Nej, men du behöver väl skicka över den då. Ja. Eftersom du är så taktiskt. Vi kör väl sjuan då. Sjuan, vilken spelare går under smeknamnet Dave? Cesar Azpilicueta. Ja, det är helt rätt. Oj. Jävligt fint, Jacke. Vet du varför? Jag tror att det var för att Azpilicueta var för svårt för... För britterna. I grund och botten ja, och då var det något brittiskt tv-program och något huvudprogram som de plockade ifrån en referens där. Rak linje mellan. Så är det. Mm. Då ska ni få skicka en fråga. Vilken? Eller vad? Ja, alltså så här. Där. Det är den, ja. Den vet ju inte jag, den har inte jag någon koll på. Nej, samma. Då vi skickar över nummer 6. Vem tränade? Real Madrid. Det var Micke Starr. Micke Starr. Det var mycket större. Ni var lite osäkra på det. Nu fattar man ju hur unga de här killarna är. Ja, verkligen. Det där känns ju som, det känns typ som lättaste fråga. 2,5 år sedan. Ja. Jag tror nog att jag gärna slipper fråga 8. Mm. Mm. Vilken svensk förbundskapten har varit ansvarig för flest landskamper? Alltså, spontant. Det är grumligt pre-lag i Bäck där borta, det vet man. Verkligen. Det är ju garanterat något sånt. Och där har jag ingen koll, alltså. Men då tänker vi post-lag i Bäck. Eller... Nej, men, hur länge var lag i Bäck då? Han var ju med Tommy Söderberg 02. Och Erik Hamrén tog väl över 09. Det är ändå fin. Ja, absolut. Men jag tror han var inte innan Lagerbäck då. Han var inte huvudtränare. Alltså allt för innan. Men ska vi säga det? Ja, eller är det att liksom allt det här med Nations League så har det blivit liksom massa fler matcher och så. Men du, nej. Janne, nej. Nej, men det är det absolut. Nej. Men vi säger alltså, jag har ingen gissning. Lasse Lagerbäck. Resten kan du. Lasse Lagerbäck är rätt. Det är Lagerbäck. Poäng, det är Lagerbäck. Mm. Ja, det har nog faktiskt jag dragit faktiskt till mig också. Utan att vara helt trygg i det svaret. Men bra. Mm. Då får ni skicka över den. Men då... Så här, femman är ju svår. Så du ska sätta det på pricken, eller? Jo, men... Jo. Vilken annars, tycker du? Ja, nu har vi sagt den, så nu kommer vi få tillbaka den. Om vi... om inte... Men absolut. Ja, absolut. Mm. Vi ska välja ni. Femman. Hur många gånger har Sevilla vunnit Europa League? Jag tror faktiskt att det är 4. Det är 4? De tog 3 i rad? Eller? De tog 3 i rad och sen en tidigare. Ja, okej. Okay. Jag vill säga 4 snarare än 3. Mm. Men jag litar på Gustav. Vi säger väl 4. 4 är rätt. 13-14, 14-15, 15-16, 19-20. Nummer ett. Bayern. Bra, Jacke! Jag har medvind här. Nu är det på gång. Klart de skakar på höger. Fler klassiska storklubbar har vi då. Har de vunnit? Är det fint kanske? Vilka 3 tyska klubbar har varit i Champions League / Europa Cup? Sifan, tror du skriver. Eller? Jag tänker här. Hamburg känns ju klassiskt. Ja, det tror klassiskt. Jag. Hamburg, Bayern. Bayer Leverkusen, de är inte liksom...
Vilka var bra back in the days där? Nej, va. Kai Havertz. Ja, exakt. Mm, precis. Ja, han gjorde det aldrig, va? Nej, men... alltså, Berlin, var inte de... Hertha. Mm, just det. Mm, bra. Jo, men alltså, så här, känns ju inte... Schalke, absolut. Wolfsburg. Mm. Nej. Så Champions League, men... så det måste vara så här, för under vår moderna tid så har ju bara Bayern München. Ja. Dortmund vann inte. Nej, men då vi säger Bayern München och så säger Bayern München, vi Hamburg, Hamburg och ska vi säga Liverpool, eller? Känns Berlin, för nytt, eller? Hertha Berlin. Hertha Berlin. Skönt. Ni kan då? Ja, alltså när de grävde fram Hamburg, då trodde man att nu är det ju klart. Ja, så tänkte jag också. Där Dortmund vann ju 97. Ja. Nej! Vad har jag skrivit upp? Hamburg vann. BVB Hamburg. Hamburg starkt trist att bo med Dortmund. Ska vi ta den bara? Mm. Ja, vi säger att vi skickar över trean. Vad heter Athletic Bilbaos hemma arena? Det är samma mäss. Det är samma mäss. Kan vi säga det? Vi kan resistera på det. Så det är bara, ta bara, skicka bara över någon som inte är sagt. Då ska ni först börja med att skicka över. Ja, den ville jag skicka över. Men bestäm du helt. Ja, men då kanske det är någon som... Klasklart. Ja. Då skickar vi över fyran då. Nummer fyra. Hur många lag spelar i danska superligan? 12, sorry. Jag för mig att det är 12. 12 är rätt. Snyggt. Bra. Vi kan också resta. Så. Mm. Bra, men då är det bara att beta av det här. Skicka över, men då skickar vi över... vilka har vi kvar? Vi har kvar... Nummer frågan med 2-10. 2-10. Vi skickar över tvåan. Då har vi Tinnerholm. Anton Tinnerholm och Robin Jansson enades vi om. Mm. Det är rätt. Sista frågan då. Ni skickar över tiden. Vi skickar över tiden. Då blir det så. Det var Di Matteo. Och det är rätt. Bra. Tack ändå. Mm. Anrik. 5-4. Ja. Till Gusten och Jesper. Men det går inte att börja bättre för. Nej, stark start. Vi går direkt vidare till ett nytt moment den här säsongen. Var koll. Dags då för ett nytt moment i Quizaleta. Var koll. Ni får ett gäng namn här och en kategori. Och då ska ni skriva ner de fem namn som är fel. Fem stycken ska bort. Och ni kommer ha 90 sekunder på er. Och här är det bara att sitta och viska lite mellan varandra. Jag frågar, efter 90 sekunder, ska de stå här? Ja, då vill vi ha dem på tavlan. Mm. Ah, okay. Och efter 90 sekunder så släpper ni pennorna. Bra, glasklart. Var koll på det här bordet sen också. Ja. Vilken kategori det är. Ja. Då kommer lite grafik här. Jaja. Skyttekungar i Premier League. Och av de här namnen då så är det fem som inte är skyttekungar i Premier League. Sterling. Är det inte det? Nej. Det är så? Yes. Kan han ha delat? Jag tror att han har delat. En minut kvar. Har han delat eller? Jag tror det. Du, den här då? Jag tror att vi är här. När ska han ha varit? Jag tänkte att han var inte någon gång när det var tre stycken. Vad tar han med då? Jo, jag tror fan det alltså. Men jag tycker det låter rimligt över... Va? Den där gubben vann, va? Det börjar kännas som att han... Han har vunnit. Ja. 20 sekunder. Mm. Lite osäker. Lite osäker. Ja. Men jag vet inte vem jag vill byta honom mot. Nej. Nej, men jag... Tre. Det där jag är osäker på, men jag har det. Och där har vi släppa pennorna. Mm.
Och vi kan väl börja med lag röd eftersom ni leder. Då kan ni få visa tavlan mot kameran där och läsa upp vad ni har svarat. Ole Gunnar Solskjær. Där är vi väl väldigt säkra. Samma sak kring Jermaine Defoe. Sen har vi skrivit Diego Costa, Sadio Mané och Carlos Tevez. Så kommer ni se att det står i liten font där uppe, Wayne Rooney. Mini-osäker på Rooney. Men de andra känns längre ifrån. Jesper har braskat för att han tror att Mané har varit med och delat. Mané har ju vunnit. Han skelade. Aubameyang och Salah. Det är modigt att du säger det innan vi gör det. Där är jag säker. Mm. 22 baljor var. Uh-huh. Ja, då ska han nog bytas ut. Ja, och ni gör samma. Vi tror att även om Sterling liksom bombat in mål så att... Han gjorde någon 30 plus någon sång, men jag undrar om inte Sal, om det inte var det då Salah gjorde ännu fler. Men så vi har Sterling. Vi vågar dumt nog visa på Didier Drogba faktiskt. Så har vi också Carlos Tevez, Diego Costa och Ole Gunnar. Mm. Där. Bra. Vi har... delar ut en liten stjärna i kanten till Jakobs... Precis, herregud, det blir lite snyggt. AI-bild var det var mer... Det ser ut som att du visar upp menyn på en nyöppnad riktig... Ja, jag vet. Frans igen. Det är ruskig nivå. Det är typ jag skriver. Vi har en bild på facit. Får du kolla på vilka då som inte ska med på den här listan. Raheem Sterling har inte vunnit, Ole Gunnar har ej vunnit, Wayne Rooney har inte vunnit skytteligan, Diego Costa har inte vunnit skytteligan och Jermaine Defoe har inte heller gjort det. Det här... du får inte känna att du inte kan gå in och... Nej, men jag är, det är ju lite som Sanna förra slaget. Alltså, du är ju kungen och jag är lite Max Berg, jag vågar liksom inte. Sterling, ja, verkligen kyligt. Nej, men jag var inte helt, hade jag varit helt övertygad hade jag brottat ner dig, men jag var ju inte det. Faktiskt. Men att Tevez och Berbatov delade på skytteligan 2010-2011. Fick ni tre också? Jag tror det, va? Mané vann ju då med Salah och Auba. De delade. Owen vann tillsammans med Dion Dublin och Chris Sutton, det hade alla skrivit. Det är helt otroligt att ett lag har två skyttekungar. Mm. Det var 22 baljor också, så ingen Uber-score. Alltså, ja, det kommer inte ske så många gånger till. Nej. Det är sanslöst. Mm. Dags för ett gammalt moment fast med en liten ny twist. Karriären. Mm. 3-3 blev det i förra momentet, ska också sägas. 8-7 till Gusten och Jesper inför karriären. Och deltagarna kommer få se en spelare. Och så har vi surrat ut vissa klubbar i den här spelarens karriär. Så är det, så att ni ska helt enkelt lista ut vilka klubbarna är. Mm. Ni skriver ner dem och sen så visar ni upp. Bra, vi tar den första karriären. Den kommer här. Då är det... första där, va? Mm, och vi vill alltså ha dem i rätt ordning. Vi ska ha det är ju andra. Lilian Thurams två första klubbar i karriären här. Och det är inga minuspoäng, va? Inga minuspoäng. Är det eller? Så de ska ha rätt ordning. Ja, den känns... Det känns rimligt. Ja. Eller kan det vara... Men vi kan ju... Det känns... Åtta mål. Nej, jag vet inte. Alltså, jag... Någonting. Ja, nej, men jag har ingen koll där på det. Jo. Nu övertänker jag. Ja, nu... Ingen tidsgräns här, eller? Ja, vi är nöjda där. Känner du starkt? Nej, absolut inte. Bra. Okej, då kan vi väl börja med er den här gången. Vad har ni svarat? Ja. Jalle, vad... Vi har svarat Marseille och Chelsea. Marseille och Chelsea. Vad har ni? Jag tror grabbarna tänkte på Desailly. Mm. Vi har skrivit Marseille och Parma. Mm. Han har aldrig varit i Marseille, som ni är inne på. Han började i Monaco. Och sen gick han, mycket riktigt, till Parma. Fan, vi övertänkte inte alls. Nej, det gjorde vi inte. Var ni inne på Desailly?
Nej, men vi, jag tänkte så här, har jag verkligen varit i Chelsea? Jag hade det fan på känn. Nej, franska klubben är svår där på honom. Det är inte någon super. Monaco. Vad var han? Ja, precis. Mm. 9-7. Mm. Och, Det blir inget jätteavtryck i Monaco. Nej, det var länge sedan. Åtta kassar. Åtta kassar. Ja, det är faktiskt starkt. Starkt där. Kommer nästa karriär här. Då är det Emil Kraft vi vill ha. Oh. Var var Emil Kraft 2011? Där. Var han 2015 till 2019? Och sen, nu ska vi se här. Var han här eller? Ja. Mm. Och den, här. Eller hur? Det ringer en klocka. Jo, men det var. Det var stort det grattning heter. Ja, men jag hade problem förra. Men... Du ser det i alla fall, så går jag till bordet. 42 matcher. På... Har ni svarat? Nej. Just om Jesper. Klara? Ja. Ingen aning. Säger de hans Newcastle-session? Börjar ju bli bättre. Sant, som allvar. Det börjar bli riktigt bra. Ja. Går bra under. Han kanske överlever i jägarna. Men man konstaterar ju att han spelar ju ganska lite fotboll. Ja, det var väl antagligen. Men Helsingborg var ju bra. Nu behöver vi 21. Svar. Ja, vi tar det. Ja, vi har ett svar här. Ja, det här var ingen bra. Nej. Då börjar vi med Gusten och Jesper. Vad har ni svarat? Vi har svarat Öster och Bologna. Öster och Bologna. Och ni har svarat. Vi har svarat Trelleborg och Groningen. Ni var på väg att skriva ett Ö där, eller hur? Ja. Var det till Öster ni var på väg? Nej. Nej. Vad skulle du vara ärlig? Det var Örebro. Örebro, okej. Okay. Skulle till. Nej, men för Öster är nämligen rätt. Och Bologna också helt korrekt. Ja. Där var vi... Bologna. Där är det 2 poäng till Gusten Jesper. 0 för Hjalmar och Jakob. Var det i lättaste laget, Gusten? Inte för mig med Öster. Jag kommer inte ihåg mycket av Emil Kraft pre-Helsingborg. Nej. Så att det var Jespers förtjänst helt och hållet. Sen Bologna, den tog vi väl utan att... Mm. Ingen behövde kriga för Bologna. Hur känns det att bidra, Jesper? Ja, men det är ju kul. Vi lyfter man lite hjärtat från Kisse Thelin till Marcus Berger. Ja, men exakt. Det är viktigt att Hoffman inte hamnar i någon sån här submiss... Du vill att du kör nya Zlatan och applåderar. Ja, exakt. Det är så jävla dålig i BDSM-sexvärlden. Men heter inte submissive? Alltså den som är underlägsen och jag blir någon slags dominator. Den relationen ska vi inte ha. Nej. Vi är jämställda. Nej, jag ska börja köra. Vi får komma igång nu. I finalen, då kommer ni se mig köra över. Då är jag ombyta rollen. Piska. Ja, grabbigt nu. Sista karriären. Här är det bara en klubb vi söker. Här vill vi veta var Ciro Immobile var. 2015 till 2016. 8 matcher, 2 mål. Pinsamhet, jag var inne på hans Wikipedia i förrgår. Skojar du? I pluggsyfte inför Kusselena. Ja. Då läser du programmet väl i alla fall. Har han varit där då? Alltså så här. Alltså så här, det är det här. Mm. Eller så är det här. Mm. Men, ja. Har han varit där så tror jag... Nej, men jag tror, jag vet vem jag... Eventuellt blandar ihop honom med. Men det kan jag inte säga nu. Nej, jag fattar. Nej, men... Ja, som ni har skrivit. Du behöver en klubb på tavlan. Nej. Nej, vi blankar. Vi är helt... Nej, men skriv någon italiensk klubba. Jo, men det är... Skriv... Genoa. Försöker läsa lite minare. Och jag 8 matcher. Ringa brorsa.
Vi har inga livlinjer i live-formatet. Ni skriver ner en klubb där. Nej, vi tar den som du sa. Va? Det är... Ja. Så. Bra, tackar. Och ni svarar? Napoli. Napoli. Där har han ju inte varit. Nej. Och jag vill bara brasklappa det som jag sa till Hoffman. Det är något grumligt här i bakhuvudet. Kan jag eventuellt ha blandat ihop honom med Alessio Cerci. Men jag tror att det var Cerci som gick till Atletico Madrid och floppade. Och Ciro var i Sevilla och floppade. Lilla inom parentes. Ja, men jag förklarade för Jesper vilken annan klubb jag pratade om. Så det är det. Han var i Sevilla och som du är inne på. Har vi det tufft. Ironiskt så kan han ha gått till Torino på lån för att ersätta Alessio Cerci. Mm. Okay. Lilla kuriosan, snyggt. 12-7 står nu, så att vi har ändå att göra med lilla rycket. Ja. Ja, men karriären, det var en kul ny twist på det. Men annars brukar man vara så stressad över det där. Ja, vad tyckte du om den nya twisten? Ja, men roligt, lite mer lugnt mycket och bra. Sansat. Ja, mycket det gick ju bra för oss, så att vi är nöjda. Ja, bra. Nu, däremot, får vi se om alla är lika glada efter det här. För nu är det dags för Bistrex. Bistrex är ett klassiskt quizrättamoment. Och det är samma förutsättningar som tidigare säsonger. Vi söker en klubb. Och om ni tror att veta svaret så trycker ni på knappen, skriver ner vänta på talen. Mm. Så är det. Ni kan inte trycka på samma nivå. 10, 8, 6, 4, 2 poäng. Och det är en klubb. Det är en klubb. Här kommer 10 poängare. Jag läser. Vi reser till klubb som har 3 ligatitlar i magen. Men med tanke på hur länge sedan det var den senaste titeln kom så är vi garanterat rejält hungriga nu. Vår klubb grundades redan 1877, men då under ett annat namn. Jakob och Hjalmar trycker. Ja. Du, snart kan vi ju... Men alltså, nu... Aj. Ja, men fan. Tryckt. De har skrivit... Ah, ni var... en klassiker. Ja. Snabba där, men nu börjar du trycka. Ja. Ja. Det är... synd att ni har tryckt då. Men varför tror du det där då? Nej, alltså, vi har inte svarat. Jag har skrivit det. Alltså, vi går vidare. 8 poäng. Vår klubbs supportrar ägnar sig åt en massa skitsnack. Men det ska vi inte göra här. Vår klubb kommer inte från söder, även om det finns vissa likheter. Vi kommer från väst. Magen. Sorry, Hjalmar. Vi tar lugnt ändå. Det är vår klubb kommer in. Nej. Jag får kolla, det är ju någonting. Vi går vidare till 6 poäng. Ja. Under 80-talet höll vår klubb på att gå i konkurs. Men idag är vi ett etablerat lag i landets högsta liga. Även om vår tränare idag inte var den som lagade det. The Lions är vår största rival i ligan idag. Men även om de är större än oss, både till stad och arena, så vann vi båda matcherna säsongen 2021-2022. Helvete. Men alltså, de är ju borta. Ja, Vi får ju gå på liksom, det är ju någonting med, alltså det är magar och det är liksom någon som har lagat det. Det är någon som heter Cook, någon som heter... De är hungriga och det är liksom skitsnack. 4 poäng. Mm. Den utländska satsningen vår klubb har gjort de senaste åren, främst på portugiser, bäddar för att vi kanske får sätta tänderna i en pokal snart igen. Hörde ni vad jag sa? Ja, alltså tränaren sa. Mm. Mm, just det. Eller målet. Kolla vad det står här på 10 poäng. Ja, snyggt. Vi ska bara läsa klart för tittarna. På 2 poäng, vår största rival är West Bromwich. De spelar tyvärr i The Championship även nästa säsong. Volvo är inte grundat här, men det svenska företagsnamnet skiljer sig inte mycket från vår klubbs smeknamn. Som ju är Wolves, som ni har skrivit på tavlan. Ja! Vilket ger er... Det var 4 poäng riktigt på. Ja, vi får se vad de har svarat. Du är inne på Sheffield.
United. Vad ledde dig till Sheffield? Vad ledde dig till Sheffield? Jag har för mig att de grundades jävligt tidigt och var väldigt starka där liksom, tidigt 1900-tal. Det är ju dock en beskrivning som passar in på en hel del. Det var det jag insåg när jag tryckte. Vågalistning. Absolut. Men det är helt rätt. Vi ska gå för det. De grundades 1889. En liten snabb dialog innan. Just det. Ja, jag ber verkligen om ursäkt. Kan vi inte sätta knappen sådär? Nej, men jag tyckte att 10 poäng, det som stod på 10 poäng, det gav oss, alltså, man hamnar ju i samma fack av engelska klassiska klubbar. Mm. Och så tyckte jag att det var väldigt mycket, alltså, det var ju en ledtråd som hintade mot vargar. Mm. Exakt. Sen blev det lite för lite som liksom bekräftade det. Mm. Men det stod ju Wolves där från 10 poäng. Så att... Ja, vi bara... Det är nya mogna! Ja, verkligen. Ja, men det är helt rätt. När du väl sätter sidan, då trycker du inte. Nej. Så du blev lite sugen när jag tryckte där. Ja, då blev du... Åttan gav mig liksom ingenting. Nej, okay. Men vi ska berätta vad ledtrådarna var där då. 10 poäng, som ni var inne på, det var ju lite varje referenser. Magen, hungriga och ett annat namn, St. Luke's, bytte till Wolverhampton 1879. Men det är 10 poäng, det är svårt. Sen så hade vi 8 poäng, massa skitsnack. Det är för att deras fanzine då, tidningen skriven av supporter, heter A Load of Bull. Mm-hmm. Och vissa likheter med Söder, det var helt enkelt bara Southampton, Wolverhampton, men de kommer från West Midlands, vi kommer från väst. Och 6 poäng, lagade det. Där har vi tränaren som ni var inne på. Just det. Bruno Lage eller hur? Ja, just det. Lars, som vi säger i FBS-sammanhang. Exakt. Lasse. Och The Lions, rivalen, Aston Villa. Och sätta tänderna i återigen en varje referens. Och sen José Sá är ju målvakten i Wolves, som du var inne på, Jesper. 16-7 står det nu efter Mr. X. Hur är känslan borta hos blålaget? Det är mycket poäng på spelare, så det är definitivt inte kört. Men vi måste ju steppa upp. Ja, absolut. Det är kan vi flytta knappen till nästa gång? Så. Kör lite mer snack nu. Du har lite mer så. Armar, så det är den här borta i sen. Nu har vi 2 minuter kvar. Och det som kommer nu härnäst är först på bollen. Näst sista kategorin alltså, först på bollen, och här är det en mot en, och sen i sista kategorin så blir det gegenpressen, och då är det också en som kör. Ja, ni har valt att Hjalmar kör nu, först på bollen, och så är det Jesper som kör här. Dobbarna före här nu. Hur funkar poängen? Om jag har fel, får han poäng? Om du har fel går frågan över. Just det. Men inga minuspoäng om man säger fel? Nej, och en poäng på spel. En poäng på spel. Mm. Bra, vi kör. Hjalmar och Jesper, första frågan kommer här. Vilka två länder har vunnit flest Copa America? Hjalmar, snabbast. Brasilien och Argentina. Det är tyvärr fel. Jesper. Då säger jag Brasilien och Uruguay. Det är också fel. Brasilien har bara 9 titlar. Argentina och Uruguay. 15 titlar. Fråga nummer 2. Vilket smeknamn går Edinson Cavani under? Han går El Matador. Ah, rätt! Hade du den? Vi letar långt in. Jag var inne på, jag skulle slänga ut Pepita, men det är inte han. Fråga nummer 3. Cavani vann skytteligan i Serie A 2012-2013. Vem är den senaste Napoli-spelaren att göra det? Higuain. Det är ju Pepita. Du var inne på det. Du hade den i bakhuvudet. Ja, jag är osäker när jag sa det. Men när du började prata på tid där blir jag så glad över att nästa fråga kommer. Okej, stark start från Jesper. Fråga 4. Nämn 2 svenskar som spelat i Napoli. Vi har ju alltså Kalle Kula. Kalle Corneliusson alltså. Och sen har vi... Behöver vi ett snabbt svar här? Du har tryckt. 3, 2... Dan Cornelisson. Nej. Det är fel. Dan. Ingen aning. Ingen aning. Kalle Cornelisson, har vi några fler bud på ytterligare? Jag tror faktiskt Nacka var där en liten sväng. Inte vad jag har här. Agnes Simonsson.
Kurre Hamrin. Kurre Hamrin. Jonas Tern. Nej, men det är ju så dåligt. Nej, Agnes Simonsson var ju Real Madrid. Jag tänker på Arne Selmosson. Vad tar han i Napoli? Raggi De Luna. Månstrålen. Okay. Ja, men Tern är ju jättedåligt. Mm. Ja, det är det faktiskt. Bekräftat. Ja, lakar man. Nu får jag. Men det är ju minuspoäng. Nej. Vem av Jonas och Simon Tern har flest SM-guld? Här är jag med först. Jonas. Det är Simon. Det vet jag faktiskt. Det handlar bara om att svara samma sak. Jag fick samma fråga mot Martin Åslund för några år sedan. Vem som har gjort flest mål av Ove och Niklas Kylvall? Och han svarade Ove. Då var det fel. Då var det... Han svarade Niklas. Vara Niklas då? Uteslutningsmetoden. Nej, det där är oflyt. Simon har tre. Vann med Helsingborg. Och sen det är tre två olika med... klubbar också. Nej, det är två Malmö. Nej. Mm. Och sen Jonas Tern, två titlar. Nästa fråga. Simon Tern spelar idag i IFK Göteborg. När vann Blåvitt senast allsvenskan? Det är 2007. Vi sätter väl en startelvan mot Trelleborg i guldmatchen. Den kan jag innan. 2007 vann AC Milan Champions League efter finalseger mot Liverpool. Vem gjorde Liverpools mål i finalen? Nej, men Luis Garcia. Fel. 2007. Mm. Babel. Fel. Eller Sami Hyppie. Nej, Augusten där. Nej, alltså jag sitter faktiskt här och trodde att Milan vann den med 2-0. Så att, Nej, de reducerar på slutet där genom Dirk Kuyt. Ah. Nickskarv. Ja. Ja, ytterligare en... Kanske man var lite lurig. Mm. Grumliga sista minuter. Ja. Ytterligare en 2007-fråga då. Det var även året då Sven-Göran Eriksson tog över Manchester City. Men vilken var Svennis första klubb utomlands? Benfica. Är rätt? Det här... Alltså jag skäms inte ens. Nej, men det... Vad tänker vi? Jag skäms inte ens. Alltså, Benfica, det har jag ingen aning om. Nej. Du är lite missnöjd med frågebatteriet. Nej, jag ska inte vara den som är den faktiskt. Men, ja, lite. Men ja. Ja, men, vad säger Jesper? Ja, nej, men det gick väl okej. Jag är lite besviken på första där, men jag hade bara känslan att... Brasilien ändå skulle vara där. Men ja, nej, men jag är nöjd såklart. Alltså, det var bra. Man är bra vaken om man utesluter Brasilien från de två mest vinstrika i Copa America. Det var väl den överlägset svåraste frågan för Polen, för Brasilien tar man ju med. Ja. 21-7 står det nu. Mm. Det är inte vackert alltså. Det är en viss skillnad där. Men vi har ett moment kvar. Jajamän. GG-pressen. Då är det dags för Gegenpressen. Lite nytt för i år och det är bara 30 sekunder man har på sig. Det finns totalt 15 stycken bilder och det är en poäng per rätt svar. Du kommer se ett gäng spelare och så ska du se vad de heter och efternamn räcker. Nytt för i år är även att det finns en röd tråd. Någonting som är gemensamt bland alla de här spelarna. Och efter att du har kört så sätter du här bredvid Hjalmar och så får ni prata lite ihop er om vad ni vill gissa på. Om ni har rätt på det. Så får ni två ytterligare poäng. Yes. Så ser det ut. Mm. Om du är redo så kör vi. Jag är redo. Varsågod. Pass. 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 Ja. Det där är... Barella. Sean Wright Phillips. Pass. Haaland. Maldini, Cesare. Kasper Schmeichel. Där var slut. Alla har föräldrar. Ja. Alltså, ja, men Maldinis... Haaland. Ja, vad dum jag är. Ja, men Haalands brorsa, eller pappa, Schmeichels pappa. Ja. Sean Wright Phillips, han är adoptivson till Ian Wright. Mm. Så det är allas föräldrar har varit professionella fotbollsspelare.
Det här är en gissning. Yes. Då är Gusten och Jesper tillbaka i studion och jag har precis förklarat förutsättningarna. Så att det är 30 sekunder. Mm. Spelare som kommer dyka upp och efternamn räcker. Ja. Redo? Ja. Då kör vi. Det där är Justin Kluivert. Det där är Thuram. Det där är Kesa. Det där är Sean Wright Phillips. Det där är... skitsamma pass. Haaland. Maldini. Schmeichel. David. Pass. Oh, det där är blind. Men du hörde visslan. Jag hörde precis visslan. Innan. Då kan ni... diskutera. Var... Ja, men det var väl ganska enkelt ändå, va? Det var pappor där, va? Som ja, exakt. Det är det inte det så... en jävla slump. Ja. Det är första gången vi kör. Ja, då är det Reina i Dortmund. Ja, just det. Precis. Och farsan är då? Ja, han heter väl Claudio. Claudio Reina, exakt. Och där var Giovanni Reina. Så är det. Då får ni 2 poäng där. För det är korrekt. Och där satt även ni. Alla spelarna har farsor som har lirat. Vi tar och kollar på facit. Mycket riktigt så var det Justin Kluivert med pappa Patrick Kluivert. Den var lurig i den utstyrseln, att han, i Milan-utstyrseln tycker jag. Ja, men den är ju Nice. Det är det. Ja, precis. Mm. Marcus Thuram. Kesa med pappa Enrico. Sean Wright Phillips, Ian Wright. Giovanni Reina, Claudio Reina. Erling Haaland, Alf Inge. Sen var det Paolo Maldini. Här svarade du inte Daniel Maldini utan du svarade Cesare Maldini. Det är farfan. Ja. Mm. Så att, om du stannat vid Maldini och inte skickat in farfar. Är det så? Så hade vi gett dig poäng. Räcker. Ja, men inte när du blandar in, bakar in förnamnet. Det, nej, det räcker med efternamn. Ja, oh, vad onödigt. Kasper Schmeichel med Peter Schmeichel. Här har vi ju Timothy Vea. Och George. Yes. Och här har vi Giannis Hagi. Det var den lurigaste. Och... Ja. Mm. Och sen Daley Blind och Danny Blind som är farsan. De vi hade kvar, den här tror jag ni hade satt. Om vi tärn. Rullar nästa. Ja, det är lättare så. Jordan och Henke, Jordi Cruyff, Johan Cruyff, Alex Bruce, den är Cleary, Steve Bruce. Och sista. Där är de. Hon skulle ändå in. Fy fan, det där är den snyggaste landslagströ vi haft. Den är så jävla. Den är ruskig faktiskt. Och att den är Jonas på den. Bär upp den med. Ja. Topp. Topp. Bilder där. Italien 0. Men jag måste säga att det var ju super självklart efteråt. Men när man väl sitter där så var det inte så att... Alltså när vi kom fram till Timothy Vea så var det inte så att man tänkte... Just det, alla andra har haft spelande farser. Hade man tänkt så svarar jag ju inte Jonathan David. Liksom. Nej, ja, precis. Att även den som tävlar i gegen, om man är riktigt snabbt tänkt på de 3 första och lyckas knäcka den nätten, då kan man ju få hjälp faktiskt i övriga. Men de 30 gick snabbt också. Mm. Ja, det går fort. Ja, det här momentet blev 9-5. 3 plus 2, 7 plus 2. Och totalt 30-12. Ja. Mm. Vad säger vi här borta? Som väntat. Det är ju klart att man är besviken. Men livet går vidare. Alltså vi har ju en match, kvar som är... Varmt välkomna till Quizaleten. Ja, Jakob på Järnvar. Varmt välkomna till Quizaleten. Nej, det är klart. Det är klart det är surt. Vi har ju en viktig match kvar. Det är ju den vi egentligen lägger allt krut på. Ja, men jag fick hybris där när man liksom prickade Hamburg och så ska man börja säga förnamn och så ska man trycka på 10:an och allt vad det är. Efter första stod det 5-4. Komplimanger på handstil så är man uppe i himlen. Ja, exakt. Ja, men det är jävla handstil alltså. Den kan jag ta med mig. En av höjdpunkterna med dagen. Och uppvärmningen. Det var det stark. Känns det här bort då? Ja, men jätteskönt, klar. Första segern, herregud. Vi ska inte vara allt för störska utan vi har ju haft det tufft. Men det här var bra för oss. Ja. Självförtroende,
får jobba i lag också. Våga utmana varandra. Och ja, vi ser fram emot fortsättningen. Finns såklart grejer att slipa på. Men, alltid. Jag tycker ni var vassa. Faktiskt. Ja. Tack för det. Nej, men vi ska gå långt. Det är målet. Vad säger ni avslutningsvis om den nya studion? Ja, men jättefint. Det är, kul. Det är bara lite svaj här. Men i övrigt super uppdatering. Ja, kul. Tack för idag. Och till er bättre lycka nästa gång då, helt enkelt. Tack. Och tack till alla er som har tittat på återkänning.